under mig i våran kåk vid ett av stadens äldsta strå. Från att ha varit lugn och ro har det plötsligt blivit ett himla tjo. Grannen son ett sjuårsbrö, för sällan nådd av faderns bö. Har på sitt eget frö man ersatt skräck i vårt kvarter. Utav en gammal släktinggumma som jag förmodar är jag populär. Har han i julklapp fått en trumma och nu låter det så här. Taderatt, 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 bom bom bom. Ifrån gatan hörs ett dom. Alla undrar varifrån. Titta där kom en proppe. Min lilla trumslagarvind. Röd om kinden och kavat. Ganska lik en tändsoldat. Titta där kom en proppe. Har ingen hängt honom än. Han trummar långa, långa virvlar hela dagen. Och det finns inga öronproppar kvar i stan. Lagom söt och lagom bräck har han blivit vår gataskräck. Titta där kommer proppen. Min lilla rinkebagde rinkabanka, rinkebagde rinkabanka, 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 brång. Vem är proppen lille gosse? Kan du inte försöka vara snäll? Nu då pippa nere gubbe. Jag trummar så mycket vill. Bland det trevligaste jag varit med om på länge. Ja, det gläder mig. Ja, jag hoppas verkligen att pojkarna får ihop de resterande pengarna ikväll. Du, skulle det inte gå ihop för grabbarna, förstår du? Mm. Då lägger jag till det som fattas. Det gör du rätt i. Men då ska jag be få vara med på hälften. Mm. Ja, ja, det får du. Ska du, ska vi inte fröjda, Tom? Nej. Du, kan vi inte hitta på något kul? Va? Jag har Viola med mig, hon gillar det skatt. Du, Hasse, får ta mig. Jag vet inte än, men det har gått fint i. Och farbosen har ju lov att lägga det som fattar. Ståtligt, nu ska vi räkna, grabbar. Ja, du, jag tar den här nu. Ja. Men kan vi inte gå upp till mig nu? Jag vet inte, jag måste nog hem nu. Ja, det måste jag med. Men vi kommer upp till dig imorgon bitt istället. Fint. Men hör du, vet Kalle om det? Ja, jag har inte sett honom. Jag tar. Mamma var här och hämtade. Ja, det var ganska länge sedan. Ja. Här har du. Vill ni kika mig egentligen? Blir inte. Nå, klarar ni? Ja, jag tror det. Får man titta? Nej, det är låst. Ja, jag kan få känna på det. Du, det är... Skoja inte på, jag springer! Det är tungt här. Ja, det är ett par hundra bagets, du. Herr oförskott. Hörru, det vore nog hälsosammat för dig att inte vara för nyfiken, va? Jag går och hämtar Viola nu så killar vi ut någonstans. Ja, okej. Okay. Hade vi en jäkla tur, va? Ja, det kan man säga. Det syns för mycket på dig när du skriver. På mig? Vad tillstannar du på så gott som jag för? Ja. Ja, fram med bara. Jaså, då ljög du. Då var det ändå du, din slingel. Jag ska lära dig, ja. Jag kan ju inte låta mig fri. Du behöver ju ändå inte betala. Jaså, du tänker ta en försvar också? Nej, håll mun. Är Pelle inne? Ja, han sover. Men gå in och väck honom i bara. Tack. Då, Pelle, vakna nu. Jag vet upp det, vi ska räkna pengarna nu. Om klockan? 9 ungefär. Man får inte väckt mig för. Ja, men det är ju söndag idag. Du var ju uppe sent igår. Ta fram skriven nu, Bosse. Jag killar ni kan gå och täta. Mm. Pengarna? Nej, larvar inte. Men herregud. De är stulna. Men när? De har lagt dit det där skrotet. Det måste ha hänt i natt. Ja, men det är ju omöjligt. Vi sov ju bara två i det här rummet. Skåpet var ju låst. Men vad ska vi göra? Vi måste ta på pengarna.
Och det blir synd om den som har tagit dem. Jag ska tala med polisen med samma. Ja, vi måste samla ihop gängen. Kom, Roffe. Okej, okay. Ja, jag kommer sen. Men nu, vi måste titta i skåpet en gång till. Ja, men pengarna kan inte trilla ur ett lås, Skrimpel. Men åtminstone när du satt in dem på din bok så hade vi haft hälften kvar vid det här laget. Vad ska grabbarna säga? Kan ni vara tysta ett tag så när han kan få snacka färdigt? Jag har inte anklagat någon, jag bara berättar vad jag vet. Det var väl det kallt. Bry inte om det. Nu har jag i alla fall gjort vad ni har kunnat. Ja, vi ska nog få ta på pengarna, men berätta ingenting hemma ännu, Kalle. Men det är inte pengar. Men vi kan inte få ta på tjuven genom att bara diskutera. Jag tror inte på några tjuvar. Vad menar du, va? Pelle har skrin hela tiden. Håll truten! Pelle är den renhårigaste grabb som finns. Oh, det är minsann min också, han. Listigt, va? Ska han stryka? Jag sticker upp. Sluta upp med det där, vi måste inte få någon idé. Kan vi inte snacka med farbror Max? Jo, han vill säkert hjälpa oss. Han är fin på fjärrskåda. Det är jag också. Nej, det där tror jag inte mycket på. Gubben är snäll men knasig. Nej, vi måste snacka med magistern först. Benny kommer, tysta. Suran har gått till polisen. Jag lovar att komma med samma. Förresten, Roffe, jag har tänkt på en sak. Vadå? Nisses Prolla, hans kompis, du vet. Ja. Du såg dem igår, va? Ja, visst. De verkar ju skumma. Ja, jag tror vi måste hålla ett öga på dem. Men vi ska inte säga något än. Okej. Ja, god morgon, ungar. Morgon. Ja, jag ska till polisstation först nu. Ni kan ju följa med och berätta allt vad ni vet på vägen, va? Mm. Ja. Ja. Kom Örebro ner igen när han hade varit uppe med skrinet? Ja, han var bara borta några minuter. Sen dröjde det väl ungefär en timme innan han gick och la sig. Då måste pengarna ha stulits under tiden. Eller också har er bror... Vadå? Ni menar väl inte att Pelle skulle aldrig kunna vara så tarvlig mot sina kamrater? Ja, men vad ska man tro? Ni säger ju själva att ni inte tror att någon obehörig varit inne i våningen. Ja, visst. Då skulle de ha tagit på deras postsparbanksböcker som låg bredvid skrinet. Och dessutom så låg nyckeln till skåpet på sin vanliga plats gömd under duken. Mm. Ja. Magister Berg söker kommissarien. Be honom stiga in. Varsågod. Vad bra att du kom. Kommissarien tror att Pelle har... Nej, det har jag aldrig sagt. Men lilla fröken får förstå att vi måste räkna med alla möjligheter. Ja, men du känner ju honom. Du kan ju intyga att det omöjligt kan vara han. Jo, jag litar naturligtvis på Pelle, men låt mig fråga ut honom. Du är inte övertygad. Ja, men snälla du, nu får inte vara oresonlig. Du förstår väl att innan historien är uppklarad... Jo, så jag förstår. Adjö! Maj. Magistern. Ja, vad är det, Kalle? Jag törs inte gå hem. Jaså? De vet om att det är du? Ja, jag talade om det i morse. Ja, jag förstår. Ja, då finns det ingen annan råd att du får följa med mig, då? Får jag det? Ja, jag ska försöka ordna så att du slipper komma hem vidare. Tack snälla, magistern. Ja, för min del är berget på att Pelle är oskyldig. Men tror inte farbror att farbror kan hjälpa oss? Det är inte omöjligt. Kan farbror verkligen fjärrskåda? Jo, mensan. Men jag måste komma in i det rätta tillståndet, förstår ni? Vill farbror försöka? Ja, men då måste jag vara ensam. Tar det lång tid? Nej, då bara ett par minuter. Då kan jag sköta affären med farbror vin. Ja, jag vet inte riktigt. Ja, men farbror lovar ju. Gjorde jag det? Alltså, ja, jag får väl försöka det. Ryck upp det, pisen. Ja, det är lätt att säga. Ja, men kan du inte komma ihåg något som hände den där kvällen då? Nej. Ja, men du. Nisses brorsa då? Hass och Sigge höll i skrinet. Vad säger du? Kunde du inte ha sagt det förut? När var det? Vad spännande. Undrar person. Kan vi inte kika, grabbar? Nej, jag vet inte. Jerka kan ju titta så att det inte kommer. Kan jag gå ner och kika om inte du? Okej. Göran.
Vad gjorde han? Han hade något mystiskt i en pava. Man drack och sen blundade han och sen såg han knasig. Det kallas för trang. Och det betyder visst att de är medvetslösa på något vis. Hur gick det? Jag såg en man i 50-årsåldern med tjock hängande underläpp, utstående öron. Han hade grårandig kostym, degraderat utseende, plommonstop. Plommonstop? Ja, gangsterpralin! Han hade något hypnotiskt i blicken. Ja, så måste det vara. Han har hypnotiserat pojken. Ja, han såg lite virrig ut på morgon. Han kommer att återvända till brottsplatsen. Varför det? Glömde han då? Ja, det kan jag inte svara på. Du måste ha trixat på något vis, förstår du. Det kan inte vara några andra grabbar. Men vi ska knipa käft om det här. Vi ska ta dem själva. Ja, men vi har ju inga bevis. Nej, det vi ska skaffa är klart. Men tänk om de sticker. De har inte en chans. Du, grabbarna kom där uppe. Ska vi säga något? Nej. Hej. Hej. Nå. Han såg bara att det var en kille. Nej, det verkar inte knasigt alltihop. Vad ska alla vi andra göra då? Kan du inte föreslå något själv? Du som är en sån strong taktiker. Jag skulle dela upp grabbarna i gäng. Och så fick de skugga Hassa, hans kompis. Och så fick de rapportera allt vad de såg. Är du tankeläsare? Precis vad jag själv tänkt föreslå. Kom så samlar vi ihop gängen. Jäkka, titta! Bona! Förlåt att jag var så dum sist. Men jag blev så förtvivlad att någon kunde misstänka Pelle. För du tror väl inte fortfarande att det är han? Nej, jag är säker på att han är oskyldig. Gudskelov. Du vet vad du har att säga om det här. Inte ett ord. Var har du fått det här ifrån? Jag hittade min brevlåda. Och då trodde du att det var... Ja, Maj, jag vill ju bara... Gå, jag vill inte se dig mer! Men Maj, du måste! Var 17 tog han vägen? Han har kanske smitt ut en annan väg. Det finns ingen annan väg. Nej, jag har tagit fel på personer. Det ska de nog få. Det är de inte kan förklara. Tack för det. Jämt och bra. Ja, det är det. Mm. Mina. Vad är det nu då? Jag får ta på farbrors bord. Nej. Men det råkar vara en däckare. Va? Farbror måste ha tagit fel på flaska. Det här förstår jag inte vad... Det är bäst farbror fundera ett slag till.
Ja, du tar 500 för att ta resten. Det är ju knappt 300. Ja, sen då? Har du min idé? Ja, men vad ska jag göra till allt det här? Jag går till en bank, vet jag. Jag är van att ta mot krut. Ja, och så skrinet. Ja, det tar jag med mig på vin och gömmer. Har du ingenting jag kan ta det här? Ja, du ska få en tygpåse som Nisse brukar lägga sina kulor i. Kan ni Britts telefonnummer nu allihopa? Ja. Kommer ni bort från varann så, och ni vill alarmera gängen, så ring omedelbart till Britt. Okej. Okay. Då gör vi så att mitt gäng skuggar Hasse och ditt gäng skuggar kompisen. Okej. Okay. Och kommer inte gå för tätt. Vad ska du göra nu? Jag ska sticka in lite fatbur och träffa tjejen. Ja, det är lika bra vi säger adjö, för jag sticker i eftermiddag. Aj, aj, du. Ja, vars då? Jag blev helt övertygad om att fröken Nilsson var oskyldig. Men vem är det ni misstänker nu? Hennes före kavaljer? Ja, jag såg honom på festen. Och han har uppträtt hotfullt både mot fröken Nilsson och mig. Och så har vi ju brevet. Jag är en idiot som inte begrep att det var ju bästa beviset på att det inte kunde vara mig. Ja, jag tror ni har rätt. Vi känner mycket väl till Hasselström och det där med brevet var ovanligt klumpigt. Men hur har de burit sig åt? Ja, Pelle måste ha glömt någonting. Nej, vi ska ta och plocka in gossarna och känna dem på pulsen. Ja, jag hoppas verkligen att vi är på rätt spår den här gången. Jag har förresten en glädjande överraskning åt grabbarna. Men... Ja? Vi har en yngling här ute som tycks haft med stölden av de insamlade pengarna att göra. Det är väl inte Hasse Ström? Nej. Ta in honom. Det måste vara hans kamrat. Ja, ser man på. Nå, vad har ni nu er sorte kompan? Vem menar ni? Alltså Ström förstås. Han har stuckit. Alltså. Yeah.
Ni sex, ni tar ut genom dörren där. Ni dit. Ni två dit. Nästan för mig. Han måste finnas här i närheten. Såg ni alldeles nyss? Där på nyckeln. Ja, nu borde de vara här med den där andra figuren. Ja, bara han inte kommit undan. Låt pojkarna vara. Lås in honom så länge och se till att han får något torrt på sig. Han har visst tagit sig vatten över huvudet. Nej då. Han har bara hoppat i galen tunna. Ja, det här har ni gjort bra pojkar. Fast jag borde ju skämmas att ni hann före polisen. Men hur skulle det vara om vi samarbetade nästa gång? Ja, det skulle man ju kunna diskutera förstås. Det är ju inte så svåra att komma överens med som många tror. Er magister ville säga ett par ord innan vi skiljs för den här gången. Ja, grabbar, det håller jag verkligen med om. Det här har ni gjort fantastiskt bra. Jag har förresten talat med överlärare tidigare idag. Han tyckte att det visat en enastående sammanhållning och kamratanda. Och att ni är all heder värda. Jag hälsar till er alla och hoppas att pengarna snart skulle komma till rätta igen. Och så har vi en stor överraskning. Vi har just idag fått meddelande om att rutan trots allt var försäkrad. Och pengarna utbetalats. Va? Så. Men vem ska ha de andra pengarna då?
Ja, men de är era såklart. Nej! Men vad ska vi göra med kosingen? Ja, tycker ni att det var roligt att spara? Ja! Ja, men hur skulle det vara om ni bildar en egen sparklubb då? Ni har ju vanan inne och dessutom ett fint startkapital. Ja, det var ingen dag. Jag hade ändå tänkt fortsätta jobba. Ja, jag tänkte bara ihop till hoj. Ja, det är riktigt, grabbar. Vi har väl alla våra små önskedrömmar och då kanske inte alltid är så svåra att förverkliga om man jobbar och sparar på slantarna. Överens då? Ja! Och så en sak till innan vi skiljs. Överläraren föreslog att vi skulle ordna en liten utflykt tillsammans på söndag. Va? Ja, nu är vi här. Magistern verkar inte riktigt glad tycker jag. Säger du det? Kan inte magistern följa med mig och Maj hemma? Nej, jag tror inte hon vill träffa mig. Det vill hon visst. Ja, jag tror jag ska vänta ett slag. Jag gömmer mig så länge. Vi ses på söndag. Mm. Om du visste vad Kalle var glad. Magistern har lovat att han ska få komma till en alla tider snäll familj. Magistern är den renhårigaste som finns. Vad är det med det? Är du inte glad? Jo, det förstår du väl. Det är någonting. Tror du inte jag förstår? Ja, kila ombord. Nej, men du, Pelle sa... Ja, Pelle är en riktig intrigmakare. Maj, kan du förlåta mig? Ja, jag vet inte. Ja, om du försöker. Ja, om du lovar att... Ja, jag lovar vad som helst. Sex. Händerna på täcket.